är infarten till Falun från Amsberg och Gagnef. Då ser det ut så här. Vägen heter 293. Nu kommer strax Falun framskymta. Här är en väldigt fin hage. Här är en bonde, han brukar härsa. Det är jättefint. Falun är en vacker stad. Det är vår tid. Eller väl? Möter vi bussen till. Här kommer Falun. Rakt fram med lasaretten med sin stora hus. Det är väl högsta huset. Så här hoppbacken där. Nu kommer Kristine kyrka. För 90 år sedan så gifte sig min farmor och farfar där. Den 9 september. Då finns inte vi kvar. Kommer vi ner till Ingarvet. Industriområde. Soptipp. Ja, bra. Som det ska vara. Slår om till grönt när en annan kommer köra. Och vi bromsar in här. Det gör vi så gärna. Så här till höger ligger Grovan. Rakt fram här bakom Trena så ligger Dala-Demokraten. Med min numera vintervän Göran Greger. Arabkranen. Ja, så rullar vi upp till gruvrondellen. Därav verket efter koppar. Där är ingången till gruvan. Och här kommer väg 50 från Örebro. Nu rullar vi ner på huvudgatan genom Falun. Gruvgatan. Fortfarande så är det lasarettet i fonden. Kommer vi ner till Hyttgårdsrondellen. Då får vi stanna. Det är bara bra. Här är bensinmacken. Men den använder inte jag. De är för dyra. Det är Konsum. Jag har ST1 gamla. Vad hette de förut? Ja, vet jag. Nu står vi till ett tag. Kan ni få titta på mig? Så här ser jag ut. Hej! Vi kör. Här är min spelleverantör. Jag lämnar in V75. Och här är en rondell. De har alltså det är rondeller. De är galna i rondeller. Men det sänker väl farten. Vem vet. Så. Här är Folkets hus. Och Dalateater. Ja, så här var det. Det var en buss som har gått sönder. En buss som...
Här är the city center of Falun. Och där är Stadsteatern, eller Dalateatern. Vad bra. Här åker vi. Här inne ligger busstation och järnvägsstation. Men nu ska vi åka hamnen. Rakt fram ser det någonting som heter Kullen. Där ligger tingsrätten. Där dömer de Mats Alm till livstid. Släng nyckeln. Järnvägsstation. Gamla magasiner, gamla lokstallarna. Nu är vi på gamla Gävlevägen. Jag vet inte vad den heter. Det är gamla utfarten mot Gävle. Av en som kör fortare än mig. Du kan det får inte ske! Jag ska inte köra först! Nej, sån är jag inte. Bara lite. På tisdagar allra helst. Jag ska handla lite. Jag har inte ätit frukost än. Jag har varit uppe i Gräv. Imorgon flyttar vi dit. Och det är våran... Här bor vi. Så är det. Jag låg Lidl förut. Det var nog ett av de första Lidl. Det gick i konk. Det var ingen som handlade. Faluborna är för rika. Men vi ska till Willys. De är bra. Det är egentligen Jonsson-koncernen. På Lenaholm. Antonia Jonsson.